En roddbåt till Kina. Radiosportens porträttserie inför sommar-OS. Det kunde ha blivit golf. Hon har ett härligt tillslag på bollen. I fotboll alltså. Sara Thunebro är ytterback i damlandslaget i fotboll som nu i helgen börjar sin OS-uppladdning med match mot Norge. Här i Sportextra är det hon som porträtteras inför Peking-OS. Vad gillar du Arefelts låt då? Väl kanske ingen sån här hit som man skulle själv sitta och gunga till. Men textens innebörd att vi ska ro till Kina, det kanske har något sammanhang. Och så gillar du inte att ro heller, varför inte då? Ja, ro är väl inte. Paddla lite kajak kan jag göra på somrarna. Annars tycker jag hellre om att köra bil och motorcykel. En sån här motorbåt som åker förbi nu då? Ja, där kan man nog ligga och sola medan någon annan kör den. För det ska vara höga farter för dig när det gäller... Ja, det tycker jag om. Jag kör väl kanske inte fullt lagligt alla gånger, men håller mig så gott som till hastighetsbegränsningarna. Vad har du för åk då? Jag kör en Audi TT och sen har jag en Honda Hornet 900. Och så säger de att damfotbollsspelare inte tjänar några pengar. Nej, det gör vi faktiskt inte. Jag jobbar ju och tjänar mina egna pengar på att jobba som alla andra. Så det kommer inte från fotbollen. Du kommer ju från Strängnäs. Strängnäs förknippar jag med orientering när det gäller idrott. Jörgen Mårtensson, Malmby och sådär. Varför blev det fotboll för dig? Jag spelade med brorsan och syrran hemma i Strängnäs på gården och sen började jag träna med killar i sexårsåldern, jag och syrran, och därifrån så tyckte jag det var kul och så har jag kört på. Sen har jag kombinerat med andra sporter, men det har inte riktigt varit min grej. Om du inte skulle ha tävlat i fotboll då, kan du tänka dig någon annan sport som du skulle kunna hålla på med då på den här höga nivån? Ja, golf är någonting jag tycker är väldigt kul. Spelade ju ganska länge och pappa var väl lite sugen på att jag skulle satsa på det så han kunde få vara caddy istället för sitta på läktarna och heja på fotbollen. Men i slutändan så blev det fotbollen naturligt i och med att jag hade största talanger. Nej, men kolla här. Här kan vi snacka om att de ror. Hör du, titta på den där båten med flaggan där. Ja, det är lite teambuilding på en stor båt. Där kanske man skulle kunna hjälpa till lite. Men ser det inte rätt läckert ut där i solen blänker i vattnet så här på kvällningen? Ja, absolut. Det är rofyllt med vattnet och åka ut och paddla kajak en sommarkväll. Det ger en harmoni och frid. Absolut. Om vi återvänder till Strängnäs då. Har du några förbindelser med Strängnäs nu för tiden? Ja, mamma och pappa och brorsan bor fortfarande kvar där och syrran i Eskilstuna. Och sen har jag resten av släkten i Åkerstyckebruk, så att jag är hemma så mycket jag kan, men de får komma till mig också. När du var där i Strängnäs, vad hade du för fotbollsförebild då? Jag har sen jag var yngre Åsa Jakobsson, en mittback sen gamla tiden. Jag spelade också med henne i Gidonsberg mina 2 år där. Så att hon har följt mig länge. Nu är det ju en olympisk fotbollsturnering i Kina. Du och damlandslaget har ju varit i Kina en gång förut. Känns det speciellt ändå med OS eller känns det som en fotbollsturnering som alla andra då? Nej, OS är speciellt. Det är ju en helt annan turnering. Jag själv har ju inte den erfarenheten från OS, utan jag tar med mig den erfarenheten från VM och Kina. Vi kommer ju spela på den arenan i Tianjin. Säg hur du tänker om Kina som arrangörsland då?
jag är inte riktigt involverad i deras politik och allt runt omkring som är stora diskussioner, utan jag åker dit som en elitidrottare och ska tävla i fotboll, och det är det jag koncentrerar mig på. Men upplevde du det som positivt att vara där och att vara idrottare, eller var det så himla annorlunda mot vad du har varit van vid tidigare? Säkerhetspådraget är ju större, och det tror jag kommer vara enormt mycket större nu till OS. De hade ju bara en liten lärningsperiod där under VM. Som land så har jag bara positiva bilder. Vi var ju i Kinesiska muren, och det var en enorm upplevelse att vandra där. Och allt runt omkring matcharenan och sånt funkade jättebra, och vi hade två kockar från ICA som fixade till maten oerhört bra, så att jag har bara positiva bilder. Det är väl bara resultatet som ska vara annorlunda i år. Vad ska ske för att resultatet ska bli annorlunda då, som du ser det? Men nu har vi mer rutin på fler spelare, och vi har utvecklats ännu mer i vårt spel. Så att, det är små marginaler. Nu ska vi ha marginalerna på vår sida istället. Känns det som om ni, landslaget då alltså, utvecklas någonting som grupp också efter att ha hållit ihop nu ett tag? Eller är det som det alltid har varit? Det är självklart att vi tar steg framåt hela tiden, annars får man ju lägga av på en gång. Vi har jättebra stämning i truppen, och det hade vi förra året också. Vi spetsar till vissa bitar, och med de fotbollen vi har i Sverige idag, med den konkurrensen, så behövs det inte så mycket, utan konkurrensen gör att alla måste prestera för att ta sig till OS, och när man är väl där, då är man tokladdad, så att det är inga problem. När du är på turnering och inte spelar, vad sysslar du med då? Det blir ju träning och återhämtning och se till att fylla på med mat och sådär. Sen får man ju fördriva lite tid också, och jag har ett par goa vänner i Stina Segerström och Victoria Svensson i laget som jag umgås väldigt mycket med. Och man tar lite fika och tittar på film och läser bok. Så att det är lugna stunder, men samtidigt måste man ha det för att kunna ladda till de viktiga stunderna. Vilken sorts filmer ser du helst? Jag är väl lite allätare, allt förutom skräckfilmer. Det tilltalar inte mig. Varför inte du då? Jag tycker att det händer tillräckligt ont här i världen, så att det behöver inte jag titta på, utan jag vill ha filmer som inspirerar mig positivt. I bokväg då, vad läser du helst? Jag har ju läst Marie Ljungstedts böcker. Hon har ju kommit ut med en ny nu, så den blir nog så att jag tar med mig. Sen har jag läst Läckbergs böcker, så jag har köpt den nyaste nu då, så att det blir nog de två. Läser du mycket? Nej, för den tiden finns ju inte, men just när man åker iväg till läger och så kan det vara skönt att koppla av med en bok för att ta sig bort lite från verkligheten och bara koppla av. Om det inte skulle ha varit ett OS-år, vad skulle du helst ha gjort en sommar som den här då? Resa hinner man ju med fotbollen, men inte resa på semester, så att det skulle jag nog vilja göra, och sen också ha semester hemma i lugn och ro och umgås med familj och nära och kära. Vart skulle du åka då? Favoritresmål eller stor önskan när det gäller resa? Där solen skiner och med bra umgänge, då är det alltid bra. Är du en soldyrkare? Ja, det får jag väl erkänna att jag är. Jag tycker om solen. Du såg lite skyldig ut där. Ska man inte vara det? Och syldykare, det är väl inget fel på det. Avslutningsvis, om du får drömma när det gäller den olympiska damturneringen, hur ser den drömmen ut då för dig? Att jag får starta matcher. Och därefter att vi, med hela lagets mål, att vi tar oss igenom gruppen och går vidare. Sen tror jag allting kan hända, och vi har spetskvaliteter i truppen och en bra trupp, så tror jag att vi kan nå riktigt bra resultat.